Så. Den här är PM-uppgift intervju om sekt eller ny religion och rörelse. Första frågan, jag har gjort intervju med en kompis som är Jehova-vittne. Så på första frågan jag hade ställt en fråga om hans religiösa rörelse och så vidare. Då sa han att jag är Jehova-vittne och är stöld att vara det. Han sa att vi är en kristna religion som tror på Guds namn, Jehova. Och de tror också att Jesus Kristus är vägen till liv. Vi tror på Bibelns budskap och jobbar hårt att sprida evangeliet genom att knacka dörren och försöka att få in nya medlemmar. De använder en pedagogisk strategi genom att undervisa Bibeln till människor. Han sa också att han vet inte om det finns en religiös rörelse som ligger närmare, som liknar Jehova-vittne. Så länge vet han inte. På andra frågor, hur gick det till att du blev medlem? Han berättade att det var mina föräldrar som blev medlem. Och då blev vi per automatik medlem också. Mina föräldrar var protestanter i början. Men de fick lära sig Bibeln med en Jehova-vittne. Och de förstod att det var som sagt vägen till sanningen. Så bestämde de att lämna protestantism och följa Jehova-vittnes principer. Och som jag förstod det, de tror att Jehova-vittne hade sanningen och de andra religionerna berättade inte sanningen om Bibeln och Gud. Vilka krav ställs för att man ska få fortsätta att vara medlem inom Jehova-vittne? Min kompis berättade att det finns egentligen inga krav utan att man ska följa Guds ord och respektera dem. Dessutom måste man döpas, accepteras att utesluta blodstransfusion och erkänna att Gud är vår skapare. Vi tror att synden finns och definieras som handlingar som går isär med Guds budskap. Och han säger också att jag känner mig speciell i och med att jag vet vad är god och vad är hund i världen. Han tycker att världen går vilse med alla synder som görs idag. Hur ser ni på er själv med din religion? Är ni speciell? Vad tycker ni om dina religion? Vad tycker ni om Jehovas vittne? Där berättade han att jag ser mig som en utvalda. Någon som vet vad Guds vilja är och varför finns vi i jorden egentligen. När han säger vi, det betyder att Jehovas vittne kommer att härva jorden som ska bli en paradis. Det är bara vi, det är bara Jehovas vittne som kommer att leva i den här paradis och alla de som följer Guds principer genom att sprida och undervisa Bibelns budskap eller evangeliet. Finns det andra grupper som är närmare Jehovas vittnes? Frågade jag. Och han sa att han tror inte att det finns en annan religion som liknar Jehovas vittnes. Så länge tror han inte. Och han tror att de är speciella. Det är bara de som har sådana sätt att undervisa Bibeln och ta kontakt med människor också. Han berättade också att med Jehovas vittne, de tror att Gud kommer en dag att ta bort det här systemet som finns idag i världen. Och han kommer att ersätta den med Guds världen där jorden ska omvandlas som paradis. De kommer att leva här.
och speciellt Jehovas vittnet kommer att leva här för att de känner Gud, de har en bra kontakt med Gud och de följer Guds principer genom att undervisa Bibelns principer, evangeliet och genom också att göra goda handlingar bland dem och bland dem också som kanske tror inte på Gud. Det var nästan allt. Men sammanfattningsvis, Jehovas vittnes tror att de är speciellt och världen, samhället idag går vilse på grund av att de respekterar inte Bibeln. De tror inte på Jesus och de har inte kärlek med varandra. Och Jehovas vittnes har alla de här egenskaper för att de tror på Gud, de tror på paradis som kommer att vara här i jorden, de tror på kärlek, de tror på Jesus som vägen till livet och sanningen. De tror också att Gud har pratat genom Bibeln, att Bibeln är grunden till alla lagar och principer som måste faktiskt utföras här. Och de tror att samhället idag kan bli bra, bättre om de kan ta bort alla lagar och ersätta dem med Bibelns principer och lagar som finns i evangeliet. Det var nästan allt med intervju som jag har gjort om sekter och religioner. Och som jag ser den, det är någonting som är speciellt med Jehovas vittnes för att de tillhör en grupp som umgås nästan bara med varandra. Och det är väldigt svårt att få kontakt med dem om de öppnar inte deras dörren så att du blir medlem. Och för att bli medlem i Jehovas vittnes, det finns vissa saker som man ska göra. Man måste dopas, man måste acceptera deras principer. Man måste till exempel undvika att göra blodtransfusion. Man ska inte äta griskött. Man ska acceptera att undervisa dagligen Bibelns, knacka dörren och ta kontakt med människor för att rädda de själ som de tror att har gått vilse. För att enligt dem, om man tror inte på Gud, om man tror inte på Guds principer som finns i Bibeln, så har man gått vilse. Och det är sådana saker som jag har förstått på intervjun med dem. Det var allt om Jehovas vittnes. Tack.